Hej och välkommen till mig. Nu så tänkte jag testa en ny energidricka. Nordic Energy heter den här. Vad jag har förstått så ska den här vara gjord i Finland, tror jag. Jag tror att den är gjord i Finland, för jag tycker det står så på burken. Men kul att den är svensk flagga tycker jag. Den här finns också med en isbjörn och den innehåller sötningsmedel, och det gör inte den här som jag har förstått det rätt. Den här står bara att den innehåller typ socker, och den andra med isbjörnen innehåller typ sötningsmedel. Så den här kanske är original då. Så, den andra är en isbjörn på. Vi testar den här. Jag köpte den på Coopers Candy. Den kostar typ 12 spänn eller någonting. Luktar ungefär som en helt vanlig energidryck. Jag tänkte jag tar den här i efter maten nu, som jag nyss har ätit också. Så tänkte jag hoppar över kaffet nu istället. För jag hade ingen mjölk hemma. Och ibland så dricker jag svart kaffe, ibland så dricker jag mjölk. Det är lite olika vad jag känner för helt enkelt. Smakar ungefär kanske åt monsterhållet, kanske något blaskig i smaken men ändå okej. Så köp den gärna och testa den om ni skulle vilja det. Jag tycker om burkar som är på 250 ml. För jag tycker att det blir för mycket med 500. Och det tar liksom en timme för mig att dricka upp det ungefär. Eftersom jag är magsäcksopererad också. Så tar det lite längre tid för mig. Det är därför jag tycker 250 ml burkar är lagom bra storlek på. En 33 cl cola funkar. För det skiljer inte så extremt mycket, men jag tycker och sen gillar jag designen på de här burkarna också. Men hoppas ni tyckte om den här videon. Ha det bra, hej då!